bara sönder min vägg, lägg av! Släpp dig! Jag kommer stanna, jag kommer gå upp till mamma. Ja, du kommer gå upp till mamma, gör det. Men sluta klättra på väggen. Kom igen. Jävla skrumis. Yes, yes, yes. Hej då, YouTube. Hugo? Ja, jag lurade min syster att de gick upp till sig. Och vet du vad? Jag spelade in allt det här. Jag vet. Jag hörde dig säga hej YouTube, så det kan vara på efter. Jag skrattar bara, men inte. TRollface.